som funkar lite Jag med, innan. det är det. Du är med? Ja, bra. Det var inte... Det var inte jag det. Det är lite viktigt. Den långsidan tror jag är lite saftig för kallproven då. Åh, vad snäll. Du är duktig. Så är det bra. Skjuter oss det på oss också. Söt. Ja, han är jätteduktig. Jag fattar inte vad som kan rida med alla brutna handen. Vad händer aldrig läka? Åh, det! Ska du med klockan? 5. Åh, svänga. Vad ont. Det gick inte bra att han var ganska vändbar hästen. Det är han väl? Vad sa du? Han är ganska vändbar. Åh, nu måste de vända med sin brutna hand. Det kan inte vara lätt. Sen hoppar jag i traven. Ja, jag tror det är så bra. 32.